She from Malibu, Malibu. If you ain't got a foreign, then she laugh at you. Malibu, Malibu. Spending daddy's money. Now, Paige, we'll set up a board for you, won't you, Paige? I'd let you do it if you could reach. I mean, I didn't see any milk crates for you to stand on. The most important thing to look for in an employee is respect. You can't get anything done without respect. Where was I? The room. And Paige is setting up this board on which you will plan your scores. You'll use it to set out all the prep work you need to do, select your crew, figure out how the take from a score should be split up. So you need a crew to take a score. But only one person can be in charge. Respect. Isn't that right, Paige? Blow me. All right. You're only going to need one thing for this job. It's a high-speed armored car. Now, instead of getting one legitimately and leaving a nice long paper trail to your front door, you're going to be jacking one from a nasty Korean crew and leaving a nice long paper trail to their door instead. This is good to go. Okay. Here's your board. Good, good, good. And when you're ready to move on the car, go over it. Study the plan. Tick it off the list. You must be methodical. This isn't just a dumb crime. Well, there is an element of that, huh? Oh. And when you've got the car, we'll come back here and talk bank jobs. Bank jobs.
Han saknar familjen och för att dämpa de känslorna går han helt upp i sitt jobb, som är med säkerheten på en stor elcentral. Han tror att explosionerna i Stockholm bara är en del av en större attack. Och hans elcentral är ett av målen, det är som att det skulle kunna slå ut strömmen i stora delar av landet. Jag tror att någon nöjar lite för att IS och typ Al-Qaida ska dundra in här och kräva jihad på det svenska elnätet. Det är bara en liten jävla idiot som spränger lite i Stockholm fast på verksamheten. Har du blivit kommit? Ja, jävla attention whore alltså. Titta på mig, kom in, bom på 1000 likes eller? Vem fan tror han att han är? Här får vi också den första hinten om vem som ligger bakom attacken. Spoilers, det är inte dansken. Även om man kunde tro att det finns dåliga agendor. För helvete, vi måste sluta sig på en fint flashback. För det första, skulle man verkligen vara så där avfallande dagen efter den största terrorattacken i Sverige? Och för det andra, vad är det där för jävla ICA-basic-konspiration? En riktig konspiration vore inte alls en gas i pipelinen, utan 10 000 ryska björnar som ska invadera Sverige bakvägen. Plötsligt, när vi minst anar det, så bara bam! 10 000 björnar med rocket launcher som står på Öresundsbron. Och Putin bara, vad ska ni göra åt dem, bitches? Det är vad jag tror kommer hända i alla fall. Tja. Hej. Du spelar GTA online eller? Ja. Ja. Jag gör Vänta, jag inviterar dig till min heist. Ja, okej. Jag tror jag har invitat dig nu. Okej, nice, då kör vi. Det var länge sedan vi körde alltså. Casual rebel. Okay. Jag är fan lätt rebell. Din season är full. Eller? Ja. Bra. Din alltså din server du är inne på, det är fullt. Ja. Men du är väl här då? Det är väl du? Nej. Vem är det där då? Oj, det är en annan spelare. Vänta. Jag ska livra missionet. Där gör man det. Men vad är det för heist? Det är bankrån. Hallå, Oliva man, vad heter det? Heist? Jag tror det står det. Det är väl cirkel vanligtvis. Man kan inte vara det. Annars kan väl vi gå in på en ny server? Ja. Jag ska försöka göra din session. Ah, jag kan joina dig nu. Okej, nice. Se till när du har joinat. Okej.
Oj. Ja, nu är jag inne. Vilken nice, vad är du? Jag är på motorvägen till kasinot. Var är du? Du är där uppe. Ja, jag är vid min lägenhet. Vänta, jag ser inte dig. Ska vi ha lite... Kan vi inte köra... Deep work? Ja, ah, där är du. Okej, okay, vänta. Vet eller, jag ska vi göra lite, vet du det? Det heter... Jag är VIP. Ah, då... Vi kan tjäna pengar jättelätt. Jo, men först vill jag gärna bara göra klart det här heisten. Okej, okay, är det första heisten? Ja. Ah. Okej. Okay. Jag är på väg till dig. Ja, ah, nice. Jag började typ idag. Så. Jag är level 14 nu. Okej. Okay. Vilken level jag är? Det är 20 tror jag. 78. Nej, snart 78. Jag är på 77. Jävlar. Är jag. Oh, jävlar, du är 77. Ja. Ja, men kom då. Vänta, kan du ska gå in i min lägenhet? Ja, det kan jag. Jag ska bara gå till missionet nu. Jag har parkerat. Annars. Läste skicka ut meddelen så jag kan dra dit till missionet direkt. Okej. Launch mission. Då ska jag bara invita dig. Okej, jag är rebell. Så. Vill du följa med mig? Ja, visst. Hello, can you hear me? I'll be here to talk you through all these jobs. Kom. Hoppa in i min bil. Pröva nu. Har en sån bil. Vadå? Han säger att vi inte kommer hitta någon sån här armorbil. Men ja, jag kör ju en sån. Men vi behöver Kuruma för att han ska kunna följa med. Spel som finns nu i corona.
whoever you like, as long as you get it done. And oh yeah, we don't want anyone looking for you, so put on masks before saying hi. Vänta, ducka här. Vänta. Vi står bakom den här bilen. Så vapen och hada. Jäklar vad många det var. Det var lätt. Det var ju lätt. Okej, I'll look after this. Lester will come by your place when you're ready to go. Hallå? Ja, hej. Tjena. Hallå, Sweet Wolf. Jag var inne i en...